Hej allesammans! Idag är det en stor dag, för idag ska vi göra en musikvideo till Undo. Det är väldigt roligt faktiskt, det är väldigt, väldigt kul. Ni kommer få se lite. Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing. Jag heter Mats Udd, jag är musikvideoregissör. Idag är vi på Filmhuset, Studio 4. Vi håller på att spela in Sanna Nilssons Eurovision-låt. Många sätt traditionell synkvideo, uppblandat med high-speed-scener, det vill säga väldigt, väldigt slow-motion-scener. Det finns bland annat mer böcker och blommor i flyttande kväve. Och så ska vi krascha sönder det mot marken. Jag är inte helt van vid att göra musikvideos. Sist jag gjorde musikvideo var det 6 år sedan. Då var det med Empty Room. Och det var min första musikvideo. Så det här blir min andra. Tjoho! När man gör såna här inspelningar så blir det ganska lång väntetid under dagen. Det är mycket ljussättningar som ändras och positioner. Och... ja, men dessutom så måste man ju ändra inställningar i kameran. Och det är så mycket, jag kan inte alls det här egentligen. De säger till mig, så Sanna, nu är du klar, nu får du vänta 5 minuter. Och sen går jag och sätter mig och dricker te, vilar fötterna. Och sen är det bara på i klackarna igen och sen, nu kör vi. Och då är det bara in the mood igen. Jag har precis gjort en intervju på engelska, jag är helt slut nu i huvudet. Det är svårt att gå tillbaka till svengelska, höll jag på att säga, men svenska. Så man får vila lite, eller som vi gör nu, ändra lite frisyr. Micke han fixar till en liten fin fläta här inför nästa scen. Kommer bli en väldigt bra musikvideo, känner jag. Väldigt snygg och cool. Och... eller vad säger ni? Jajamän! Ja. Nu måste jag gå in och fortsätta, helt enkelt, göra nästa scen. Kom hit! I made it. Hej då!